Hotell Ad Astra öppnade i Södertälje i november 2022 i Astras gamla lokaler och kallar sig nu för Rivieran söder om Stockholm men är här som att vara på Rivieran, det vill jag kolla in. Vi började med att checka in och blev uppgraderade till en fantastisk svit som ligger på översta våningen med utsikt över poolområdet, över snackviken som löper längs med hotellet med en stor jacuzzi på balkongen och ett fantastiskt rum med vardagsrum, matsalsdel och ett sovrum och ett jättefint badrum med både badkar och dusch. Vi fortsätter sedan ner till spaet som är helt nybyggt Inomhus finns en stor pool, massa dagbäddar, det finns en swim -out pool en kall-pool, och ångbastu och ett turkiskt hamam. Superfint! Här finns också behandlingsrum, att ta behandling och jag och min fru tog en Duo-behandling där vi turades om att få massage och ett varmt mineralbad. Här finns också en utomhusdel med två poler som håller 38 grader varmt året om. Sen fortsätter vi till middag i den här matsalen som ser ut lite som en orangeri. Här får man en ganska begränsad meny att välja på i det paket vi hade med två rätter. Lite Focaccia först och sen så tog min fru en ton och köttcarpaccio och jag tog en siciliansk sallad. Och till varmrätt en perfekt stekt oxfilé. Och här fanns också en neapeliansk pizza som jag gjorde det här i en stor pizza. Sen plockade jag med mig en italiensk öl från baren och gick in i den stora biosalongen som finns kvar här. Ja, här visar man film varje dag och är den inte upptaget så kan man välja vilken film man vill. Och nästa morgon startade vi med ett besök i gymmet och tog sen en frukost på den vackra innergården. Det var en riktigt bra frukostbuffé. Det här är inte som var på Riviera, men det är klart härligt spa till att testa.